Vill höra allt. När dejtade du senast? Jag har fått en dejt i mitt liv. Okej. Hur gick det till? Jag tror jag blockade efteråt för han var kriminell. Ser du? Kaylee skulle aldrig hamna... Eller, du hamnade i en sån situation. Mm. Men Batool hade aldrig hamnat i en sån situation. Vad vet ni om Batool? Nej, men det har faktiskt aldrig hänt. Hon har aldrig hänt. Men det var inte heller... Det var aldrig jag skulle heller inte dejta någon som är kriminell. Det var därför det var en block efteråt. Okej. Okay. Ja. Men...